Och välkommen till en video om fasterbåtar. Fasterbåtar görs i Finland hos Juha Snell och är kända för sina yrkesbåtar. På civilsidan har vi fasterbåtar av mindre storlek som är kända för att vara mjukgående, ytterst sjösäkra och lätta att hantera. Och så är också fallet med den här båten. Det här är en faster 495 CX. Och en fasterbåt betyder CX att den har en sidopulpet. Och i det här fallet är det en sidopulpet som rymmer två personer. Det som gör den lite extra jämfört med många andra är att denna båt har en gedigen dörr på ena sidan som möjliggör att till och med sex personer sitter väl skyddade för väder och vind här bakom när man kör. Samtidigt så gör det att du har en lätt gångväg från för till akter på båten och du kan lasta långa otympliga föremål om du har ett behov för det. Fasterbåten 495 CX har motoralternativ på 40, 50 och 60 hästkrafter. Just den här båten var vi nu är utrustad med en 60 hästars Honda-motor och det möjliggör att du har en trolling-kontrollfunktion, det vill säga en funktion som möjliggör när du utövar dragfiske att ha en jämn och låg hastighet. Båten är också utrustad med Reimarin Axiom 9-tums plotter som kommunicerar med motorerna, ger information om servicebehov, körtimmar och hastighet, men också förstås har den kartor och internetfunktioner som musik och så vidare om sånt finns behov för. Fasterbåtarna är utrustade på inre sidan med snabbfästen för att möjliggöra en modulär utrustning av bänkar, stuvutrymmen, dedikerade fenderhållare eller ankar- och lina-system. Med två snabba handgrepp kan du ta bort till exempel hela akterbänken härifrån och flytta den upp på fördäck om du har behov för extra stuvutrymme eller ska frakta otympliga saker. Den här båten är också lätt på grund av sin storlek att dra på trailer, vilket gör den till ett superbt alternativ om du har behov att forsla din båt till olika fiskeplatser eller mellan hemhus och din sommarstuga eller båthamnen. Hoppas du tyckte om den här båten. Så ta och titta var du har din närmaste faster återförsäljare och boka tid för en provtur. Tack att du tittar på den här videon. Ha en bra dag. Hej!